Idag ska vi prata om exponentialfunktioner. Y är lika med C gånger A upphöjt X. Det är en generell exponentialfunktion. Där har vi C och A som ska vara tal. C får inte vara lika med 0, för då blir det ju ingen funktion. Och A måste vara större. A får inte vara negativt helt enkelt. Skillnaden mot potensfunktionen är ju att nu har vi ett tal upphöjt till x istället för x upphöjt till ett tal. En exponentialfunktion handlar alltid om procentuell ändring. Alltså om någonting minskar med 10% varje år eller ökar med 20% varje år till exempel. Talet C kan vi också kalla för startvärdet. Alltså det värde vi har från början. Och talet A är förändringsfaktorn. Då måste ni nu komma ihåg hur man gör en förändringsfaktor. Det var ju att utgå ifrån sina 100%, lägga på eller ta ifrån sin ökning eller minskning och göra om till decimalform. Ett exempel på en förändringsfaktor är om ökar med 10% av 1,10. Det är ett exempel. Om vi har en graf till en exponentialfunktion, för funktioner ritar vi ofta som grafer, så kan det se ut så här. X och Y. Den där grafen kallas växande. Ganska logiskt. Och då är A större än 1, alltså en ökning i procent. Om vi har en funktion som ser ut så här. Så har vi att A ska vara mindre än 1, alltså en minskning i procent. Och den är ju då avtagande. Det här gäller bara om C är större än 0. Men vi brukar prata om de här som allmänna fall. Om vi har en ökning i procent, ja, men då måste ju grafen växa hela tiden. Har vi en minskning i procent, då måste grafen avta hela tiden. Det blir ju mindre och mindre och mindre. Om vi då har den allmänna funktionen, y är lika med c gånger a upp till x. Då ska ni kunna själva tillverka sådana här. Då har vi det här exemplet. Vi har 10 000 kronor på banken. Det har vi sparat. Vi har sparräntan som är 2,2%. Vad blir funktionen för att räkna ut hur mycket pengar vi har på banken efter x antal år? X måste ju vara år, därför att ränta räknas alltid per år. Startvärdet, vad är det? Jo, det är 10 000, för det är det vi satte in från början. Förändringsfaktorn. Den blir ju då
Om vi ska öka med 2,2%, då får vi ju 102,2%, vilket motsvarar 1,022 i förändringsfaktor. Funktionen blir då y är lika med 10 000, för det var vårt startvärde, vårt c, gånger vår förändringsfaktor a, 1,022 upphöjt till x. Och då har ni funktionen. Och då kan ni stoppa in hur många år som helst och räkna ut vad blir det nya värdet. Men nu ska ta exempel 2. Vi har fortfarande standard y är lika med c gånger a upphöjt till x. Exempel 2 handlar om bakterier. Bakterier växer alltid exponentiellt, alltså procentuellt. Från början var det 3000 bakterier. Efter 4 timmar då var det 4392 bakterier. Vad blir funktionen nu? Då har vi fortfarande vårt startvärde, som i det här fallet är 3000. Det är ju vårt c. Och då vet vi i alla fall att y ska bli lika med 3000 gånger a upphöjt till x. Tyvärr så vet vi ju inte. Vi vet ju bara hur många det var efter ett visst antal timmar. Det betyder ju i alla fall att x måste vara timmar. Och om x är timmar så kan vi säga att när x är 4 så måste y bli 4392. För det är ju det vi vet. Efter 4 timmar var det 4392 bakterier. Då stoppar vi in de här värdena i vår funktion. 4392 är lika med 3000 gånger. A vet vi fortfarande inte, men vi vet att x är 4. Och så löser vi den här ekvationen. Det är ju en potensekvation. En potensekvation där vi vill få ut A. Vi vill veta vår förändringsfaktor. Börjar vi med att få A själv genom att dela med 3000. Då blir A upphöjt till 4 lika med 1,464. Slog jag på miniräknaren. För att lösa A upphöjt till 4 så tar vi ju upphöjt till 1/4. Då blir A lika med plus minus 1,464 upphöjt till 1/4. Och då blir A ungefär lika med plus minus 1,10. Men vi hade ju också ett villkor från början att A måste vara större än 0. A fallet var negativt. Så i det här fallet så är minuset orelevant. A blir alltså 1,10. Och vår funktion blir då y är lika med 3000 gånger 1,10 upphöjt till x. Det växer alltså med 10% i timmen.